lite på soppatorsk mitt på något där. En lite varv. Startat det? Jo då. Har du stängt av den här då? Men skruven... Det är bra vid mitten. Ja, det var bra. Jo, ganska jämnt. Vi åker med 40 och åker. Det är ju inte så mycket. Är det handtaget? Man lär sig köra med. Kolla om det blir glatt för det. Det ska vara lite glatt. Jag kör ju fart.